prisvärda motorsportprodukter från mlimits.se. Det som ni ser nu är halvljuset på en Nissan Narvara. Nu är det helljus. Fortfarande ganska mörkt. Så slår vi på xenonljuset. De kommer tändas lite halvmörkt från början, så blir det bara ljusare och ljusare. Nu är de uppe i full styrka. Nu är det 3 stycken sim extra ljus med 75 watts xenonlampor i. 2 helljusbild och en pensilvariant. Nu släcker vi och så tänder vi en nu när de är varma. Då tänds de med full styrka på en gång.